kör vi. Ja. Vi sa några anledningar där att vi kör till att börja med. Det var väldigt kul att få vara här i söndags. Jag kände att det var enorma framsteg som hade skett med den här låten. Så det var jättekul. Det har inte gått så mycket på några veckor. Ändå har ni tagit ett stort med och det känns jättetryggt och fint. Det här kommer bli bra i maj. Kommer bli riktigt bra. Den här är en sån låt dessutom som man väldigt lätt tar till sitt hjärta. Och det känns som att ni har gjort det här. Ni gillar den här, det hörs. Jag gjorde några inspelningar förra gången för att jag skulle få chansen. Jag vet inte, är det någonting som ni tror skulle hjälpa er att snabbt komma in i det ifall vi skulle bara lyssna på det? Eller vill ni att testa själva? Nu får ni, nej, och nu får ni höra, nu blir det färre inspelningar på det här. Och då får ni i så fall höra, vad blir det? Jag tror det är fram till, alltså de 2 första sidorna och sen är det de 2 nästa. Jag tror det är så det är. Det får ni söndags. Det får ni söndags, ja. Och jag tror att det är bra att vi kanske ska hoppa med det. Bra, vi kan se då. Då ser jag några som
blir fantastiskt bra. Det här är sånt som gläder alla egentligen. Det är en fin tolkning dessutom. Jag gillar att det inte är tempo. Jag gillar att ni gör den så här globalt och jag märker att det är lite så här, och sånt där. Det skrevs ett mejl när Annika la upp dem. Jag har skrivit hit dem så att vi kan kika på det. Men det blev några korrigeringar? Ja, det blev det också. Så vi kan göra dem senaste så att alla verkligen vet vad man ska. Det är lika bra, för annars kommer vi att undra. Så ska vi säga, det finns ju andningar utsatta som kommer att täcka. De gäller väl hela tiden, va? Men det var ju 7. Vad sa du? 57? Ja, vi kommer dit så småningom. Jag tänkte ta dem från början. Så de kommatecken som finns i takt 5 och takt 9, de gäller väl. Och sen var det ingen andning i 17. Nej. Utan den kommer istället i 19. Ja. Och sen är det kommatecken igen på 21 och där är kommatecken på 25 också. Och i 29 med. Men där är alltså inga andningar. Det är jättemycket körandning här. Och det går ända fram till takt 35 när vi har paus. Den här. Och i takt 33 observera bara över 33-34 att det är basarna som har melodin. Där måste ni liksom släppa fram. Det är inte snyggt. Andning 39, en kort andning. Och den är i tolkningen. For I never knew the art of making love so my heart. För att ni ska kunna liksom verkligen gå vidare på den. Och sen är det andning också före So afraid and shy. Och efter shy. Men det är ingen andning. Ingen, va? Det är 41 är ingen andning. Nej, ingen andning. Men kaffen där. Ja, alltså, ja. Men det finns en i 43. Jag säger de som finns. Och det finns en i 45 då. Efter shy. I let my chance go by the chance. Ingenting förrän de pauserna där. Och sen är det ingenting förrän före You give yours. Vi hade den 53 också. Det finns ingenting förrän före You give yours. Så säger jag det som finns. Vad som har funnits. Nej, om man har skrivit in den, då måste man ju ta. Ja, då måste man det. Men var det ingen i 51? I 51 före You give yours. Ja, det är så. Bara där. Sen har vi kommatecken till 53. Vi har kommatecken till 55. Vi har 57. För den är inte borttagen, va? Nej, hon hade satt ut den. Ja. I watch you walk away. All I can do is cry. Fast det gjorde jag inte. Okej. Då säger jag inte det. Hon hade satt ut den, men då tar vi inte den. I så fall inte ni gör. Cry finns det ett kommatecken. Och i 63 är också, vad heter det? 59 och 63. Och sen är det före goodbye i 65. That's it. Och då får ni sätta frågetecken kring den i 52. För jag hade satt ut den för 57. Om ni inte gör något så. Vi har ju en som inte vill ha det 67 också. Ja, precis i slutet. Ja, just det. Precis. Har vi och det har alla utom ledarna. Alla utom ledarna har 67 i den pausen. Har vi någonting i 65? 65, ja. Före goodbye. Ja, det är dit ritat nu. Ja, det räcker det extra. Just det. Ja. Vi ska höra lite grann. Har vi någon som vill köpa? Ja, det är så när man jobbar med bara en kvarstämmer så blir man aldrig bra.
Standing here today, I see you come my way. You give your hand to me, and then you say hello. Hej och välkommen. Ja, Nej, vi har stämning. ja, vi har en stämningssystem. Ingen fara. Vi står så just nu så vi kan nästan lyssna. Eller jag kan nästan lyssna på mitt egna öra. Får jag höra starten igen? Det var känslosamt. Ja. Men jag hör är lite grann. Nu får jag sjunga linjen i så fall. Standing here today, I see you come my way. Om jag överdriver. Nej, snyggt. Så. Men standing here today, I see you come my way. Har ni inte en annan riktning till den? Skulle jag önska det? Jo, va? Alla klang är fysiskt. Stå gärna så här och gör det som ni fysiskt behöver. Standing here today, I see you come my way. You give your hand to me, and then you say hello. And I can hardly speak, my heart is beating so. As anyone could tell, you think you know me well, but you don't know me. You don't know me. Jag vill att det skulle komma en bit på väg. När vi har de här sekunderna, så till exempel har de första i de kulorna som är sist på första raden på your. You give your. De ska vara lika starka. De är stämning. Vi ska så höra varandra lika mycket, så att säga. På de ställena. För då blir de en sån här härlig effekt i det här. Jag hör någonting då på det är inte lätt det där. Nej. Kan du hitta till de ställena? Ja, jag ska säga you och så can och så där. Men det är inte så himla många, men jag ska försöka. Men jag gör så här då. Så är det bra. Jag skulle vilja ha standing here today, I see you come my way. You give your hand to me, and then you say hello. Alltså, ingen andning, inget, alltså, det var hello. Så här. Alltså, den. Och så här. Ha det här på ett hörn. Ja, Standing here today, I see you come my
det slirar liksom lite neråt. Pitcha. Den här är till och med lite brightare och då fattar jag att det blir så en stor kontrast när man inte spelar här. Men om man kör standing here today, I see you come see. Det är en bitch-tonen, va? Och ni har en standing here. Ni har den hela tiden där från början. Today, I see you come by when I live. Så ni är medvetna om när ni har den här och då. Att man liksom tänker in hela kvaret. Och sen, nu babblar för mycket men inte standing here today of no interest, va? Standing here today, standing, alltså jag förstår det. Lite rörelse, det där redan i vägen ska på. Jag stod här och jag bara stod. Hem. Nu är Standing here today, I see you come my way. You give your hand to me, and then you say hello. And I can hardly speak, my heart is beating so. ni ska it's on. Ursäkta. It's on. Jag ska vara väldigt ljus egentligen för att stämma in i Pythagoras hela den biten. It's on. Jag kan inte ta det ordentligt bara. Inte jag. Jag känner inte mitt öra kunde inte alls bisvärm någonstans. Ja, Barrys bina. Ja. Jag får lyssna på den en gång till. Vi tar den härifrån. And I can hardly speak, my heart is beating so. Yes. Så pass ljus behöver den vara för att den inte ska sätta sig. Det handlar lite grann om vokalens Ja. placering, tror jag. Eller hur? Hej. Att man höjer Vi lite. står bara... Vad sa du Jo, nu? jag sa att det handlar lite om hur man placerar O. Ja. Att man inte tar O där nere. Ja, nästan så. Jag har väldigt mycket i båda. Ja, precis. Liksom, båda här. I så fall. Men det är bara pytte som ni ska ner från den där. Likadant är det ju på i början. Standing today, I see you come my way. Jättelite. Pyttelite heter det, inte jätte. Pytte. Ja. Vi fattar. Yes, you fat. Ta det en gång till från början. Tänk på... Standing here today, I see you
ska den vara samma eller högre. Det är ju så. Enkel matematik. Men, ja. Det var jag. Standing here today, I see you come my way. You give your hand to me. Då är det vokal. Då är det vokal så här. You give your hand to me. To. Kanske det är någon gör. Och då hamnar man på det. Jag har bara lite. You give your hand to me. Bättre om ni tänker to. To me, your hand to här. Den är liksom ett A-spår. Hand to me. Låt mig vara i A-spår. En gång till. You give your hand to me. Prova och säg to, mer to. För jag har om det You. You give your hand to me. Vi behöver hålla på to. You give your hand to me and then you say hello. Hello. Oh. Standing here. Standing Kom börja. Standing here today, I see you come my way. Nu är det en vokal. See you come my. Ja, kan man familj göra. För det är ju. Come my. Då ligger den här bak. See you come my way. Vad är skillnaden? Den är längre fram. See you come. Inte ka. Come. Prova. Standing here today, I see you come my way. You give your hand to me, and then you say hello. And I can hardly speak, my heart is beating so, as anyone could tell. You think you know me well, but you don't know me. You don't know me. Den behöver ni ha en stor för att göra med ni har såna härliga grejer hela tiden ska ni ha liksom ha sista ordet lite grann och då ska ni liksom ändra. Det tycker jag är lite häftigt. Gör någonting av det. Våga ta platsen där. Det är jättehäftigt om ni gör det. Det där. Lite svällare. Ja men alltså det är ett eko, ni ska säga hör ni jag? Det är lite solister. Alltså, Know me well. Alltså inte på ett plakat utan ändå liksom bara, det ska vara ett eko men det ska mena något. Annars är det inte lönt att ha ett eko, det kan man lika gärna ta bort det. Så
Så ni behöver liksom ta det där. Know me well, but you don't know me. Ni med? Gör den så tydlig. Inte know me. Totalt meningslöst. Know me. You don't know me. Så våga liksom ta det där, för det är så otroligt vackert. Vi tar det från början och så fortsätter vi. Ha lite flöde, för det är eftertakt 9:s lilla kommatecken. And I can hardly speak. Därifrån har ni ingen andning från nästa sida. Ni måste körandas där och gör det lättare för er genom att ha lite flöde. Och jättemycket bättre ska jag med den här. Stay och komma